Här har vi Red Race, skjuter fram, väntar från gröna lampan. Väntar på att Magnus Olsson ska släppa iväg gänget. Där är de iväg. Ja, då är det mest under mitten. Vad ska han hitta på här? Även den som är allra först. Då kommer hon från alla håll och kanter inifrån. Ja, kan Westlund minsta först. Där är han på fel håll. Westlund fel håll. Och vem är det med som är lång? Vi åker där. Det är sexan. Ja, det kommer hon. Och så är det Joel Lindberg som är tätten.